Då ska vi se, då ska jag lösa den här ekvationen algebraiskt svarat med två decimaler. Så x då är lika med plus eller minus kvadratroten ur 12. Och kvadratroten ur 12, ja den måste vi slå på miniräknaren. där. Och det blir två gånger kvadratroten ur 3 Men i decimalform så blir det 3,46. Så den första lösningen här då är ungefär lika med minus 3,46. den andra lösningen då är lika med 3,46. sådär